göra nu då, Jeanette? Eller Gritt? Ja, nej, nu är det mer som ett ritual som jag jobbar med som tar sikte på att framprovocera på det dygnskifte vi står över och begrava patriarkat och kapitalismen och så ska det munna ut I en sån typ menneskelenke runt Oslofjorden där alla är klädda I vitt på något sätt och håller varandra I hånden sån ja för att synliggöra den betändelsen som ligger över oss så jag har en söknad I Norsk kulturråd nu så ja fint